Here's a mic, and if you have any questions, just raise your hand and you will be able to step down here and ask Pamela a question. Hello, Pamela. Hello. I just want to say I'm such a big fan of you. Thank you. Do you care about the authors? Någon får betala taxin. Jag har ätit någon jävla pastrami-macka. Var nu ska vi inträffa Pamela Anderson och få en fotografering imorgon. Så vi är snabba på bara springa nu. Så idag ska jag alltså på Comic Con. Alltså jag kan inte så mycket om Comic Con. Men jag tror att vi ska vara i San Diego egentligen. Att hela casten från Sagan och ringen ska vara där. Vi ska ju då till Kista Galleria. Och det är någon farbror som spelar vandrande pinne i säsong 4 av Battlestar Galactica. Och en som känner hon som smicka Jabba Hutt kommer tror jag. Alltså jag ställer ju bara upp för Pamela Anderson kommer. Alltså jag älskar verkligen serien VIP. De spelar en tjej på ett säkerhetsföretag. Alltså jävla vilka rymddräkter och bazookas. Alltså de fick ju Securitas alltså framstå som Allan i Dalen i jämförelse. Jag ska försöka träffa Pamela Anderson. I övrigt vet jag inte vad jag ska förvänta mig. Det är väl en massa människor som gick på IT-gymnasiet som lagt alla sommarjobbspengar på autentiska avgjutningar av allvöron och som bara kommunicerar på språket rymdbjörnen Usurk pratade i Star Trek säsong 7800 avsnitt 98. Ja, vi får la se. Nu kör vi. Hallå! Vad är det du står och säljer här? Sorry, English only. Ah, English only. What is it kind of gårdsvaruförsäljning you're selling? Is it homemade? Yes, all of this is my handmade leatherwork. It's mostly for LARPing and wizards, elves, and so on. My things, my creations. Okay, so if I would wanna slay a dragon tonight, what should I get? First of all, the belt set of pouches and the magic potion bottle. You can't kill a dragon with a bag, man. No, but you have to carry some kind of knife or the herbs to poison him. Hallå, här har vi alla Spybars väktare som kommer i sina nya dräkter. Fan, hur tycker ni det har blivit som Joel Iger tog över? What the fuck? What? Har du tagit med egen innebandyklubba till matchen? Det ser ut som Gandalfs innebandyklubba. Inte riktigt, Jack Frost. Hans stav i. Du är en Quidditch-spelare och du är Draco Malfoy. Satan. Nej, Jack Frost från De fem legenderna. Ja. Då är det dags att börja leta efter klonken. För man vet inte, snart kanske någon tar kvicken. Och då är matchen slut. Ja. Is this some kind of kinky stuff? It can be. Hallå, har du tid att svara på någon fråga? Okej. Okay. Du har såna sjuka linser alltså. Du har något jävla brytningsfel va? Ja, precis. Man får såna om man kollar lite för mycket på anime. Just det. Du ser inte på nära håll, du ser inte på långt håll. Jag ser, på alla håll. Du ser bara manga kan man säga. Alltså är det inte hentai så är du inte där. Ja, ungefär så kan man säga. Men det är lite så Darth Maul. Är det hans linser? Kommer du ihåg honom? Nej, det är inte hans linser tyvärr. Det är Itachi från Naruto. Du är mer en Jar Jar Binks kille. Jag hatar Jar Jar Binks. Usch. Du älskar Jar Jar Binks. Nej, det gör jag inte. Fan, hur glad var du när de introducerade den här roliga karaktären Jar Jar Binks? Så jag är inte ens en Star Wars-karaktär, så jag kanske inte ska yttra mig så mycket om det. Vilken karaktär i Petson och Findus är det du är? Vadå? Vilken karaktär i Petson och Findus är det du är? Jag är Totoro från Ghibli Games. Petson! Va? Petson! Nej. Totoro. Då ska vi se. Här har vi lite svärdhyllan då. Det är lite coola svärd. Det är lite så, svinkola svärd, dörrmatta, inte lika coolt. Brukar man sälja dörrmattor och svärd på samma ställen, bara på Comic Con. Här har vi lite så ninjasvärd, här har vi lite så döda en drakesvärd. Här har vi lite en ninja som dödar en drakesvärd. Här är bara en skitstor nyckel, vad nu det ska vara bra för. Här har vi lite så Batman-svärd, samurajsvärd, samurajsvärd, samurajsvärd. Och det här är bara en möbel tror jag. Det är mer som en sån chiffonier, lite grann. Som man kan luta de andra svärden på. Haikyuu! Är det någon 12-årig fotbollsspelare? Hallå! Jag har hört att ni ska cosplaya bandet Movits. Jävla trökrövar. Nästan lika trökiga som bandet Movits. Hur mår du egentligen? Jag mår bra. Du ser härjad ut. Vad är det?
livet har haft för bajsmackor som har kommit din väg som gjort att du har den här lite burdusa uppsynen? Jag är förvirrad. Okej, rullar vi. Vi kollar läget. Du, här har vi nog. Här ser det ut som vi har Pamela. Pamela! Excuse me. Mrs. Pamela. Yes. Fan, det var likt alltså. Men det var, vi trodde vi hade träffat Pamela Andersson. Men du ska lik... Tyvärr. I'm sorry. Du ska likna Pamela Andersson ändå. Ja, tack. Fan, det är ändå likt. Alltså det är... Ja, men ändå 7 av 10 likt tycker jag. Det är ändå jävligt likt. I hennes yngre dagar. Ja, hon är väl typ 82 år gammal eller någonting nu. Vad är det här för stor blob? Så springer, hallå där, stanna där. Blobbjävel. Vill du prata lite? House, what you want? You... Nothing but the pussy. So back off if you don't have the pussy, boss. Either a pussy or a... You are cosplaying the barba pappa. Are you fucking retarded, lad? Här har vi honom i egen hög person. Mr. Aladdin. Nej. Vart har du han Jago då? Apan. Jag är inte Aladdin, tyvärr. Hallå killar! Fan, du vet ni om det finns någon sån god porr med lite Digimon-tema eller? Nej, inte direkt. Finns det något bara så Pokémon... Där! Vad är tidningshörnan här? Nej, du har Pokémon-spel där. Gameboy. Ja, ja. Vi tänkte ju lite mer så... Va? Hallå, ursäkta mig. Vet ni vilken tid som Bockstensmannen ska ha sin Q&A? Nej. Här har vi alltså The Mask i egen hög person. Helvete, det är han husalfen Dobby som har doppat huvudet i formalin. Hur står det till med dig? Det är bra, fast jag är internet-troll. Ja, men du är någon från Skrotnisse va? Nej, internet-troll. Ja, du är ett internet-troll ja. Ja, ja. Vad brukar du hata mycket på Jenny Strömstedt eller på nätet? Ja, jag brukar dela ut det till de andra trolla. Vad har du Birro och Lamotto och gubbarna? Jag har ingen aning nu. Jag lämnade dem och får hit. Annars då? Det är bra! Yeah! Hallå, har du tid att svara på någon fråga? De bara för iväg. Mario, ser du det? Att det är någon jävla security som drar ut Mario. Han har gjort något jävligt snuskigt tror jag alltså. Han har pillat på både prinsessan och på han sköldpaddan Yoshi eller vad fan han heter. Inte bra alltså. Inte alls bra. Ja, nu är vi ganska långt fram. Nu ska vi snart in och träffa Pamela Anderson och ställa en och annan djuplodande fråga. Det kommer bli grymt. Oh my god, you guys. Okay, so I bet there's a lot of questions that you have out there, and here's a mic, and if you have any questions, just raise your hand, and you will be able to step down here and ask Pamela a question. Just anyone, raise your hands. Sir. Hello, Pamela. Hello. I just want to say I'm such a big fan of you, and always been. I wonder if you have any own experience of security work, since you do such a good job on VIP. You mean am I a security guard? Yes. Have I been a security guard? Well, I've protected my kids in certain situations, but that's about it. But I did learn a lot about my kids when I was on VIP and on barbed wire, so I'm pretty capable when it comes to martial arts. A little bit, kickboxing, self-defense, and guns. Do you care about the otters? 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 Yes, I love otters. They're really cute. Chainsaws. They're cute, but they don't go up to an otter. Why? Because they can, well, it depends what kind of otter. River otters, they call them fuzzy chainsaws. But if it's a nice otter. For what? If it's a nice otter. If it's a nice otter, I mean, you should never go to an animal in the wild. You should just leave them alone. Thank you. You're welcome. Thank you very much. All right. Any other questions? Please stand up. Raise your hands.
Ja, det var Comic Con det. Det var helt otroligt att träffa Pamela Anderson. Alltså hon är 80 år gammal men hon ser ju ut som 62 max. Ja, men alltså, det är ju skit med Comic Con hur man kan älska något specifikt så mycket. Alltså det är något vackert med det antar jag. Hur vacker man nu kan bli utklädd till Iron Man i frigolit. Alltså jag tycker det är finare att viga sitt liv åt X-Men än åt chia-pudding i alla fall. Ja, jag vill också en nörd, men mitt specialintresse är att åka och prata med andra nördar. Ja, vi som gillar det borde fan träffas en gång om året i Kista och mobba varandra istället. Ja, nu tycker jag det blivit dags för er att gå in och kommentera vart ni vill att vi ska åka nästa gång. Alltså vi kommer inte åka hem till din farmor eller till din pingisklubb eller något, men till något kul ställe där vi kan göra Marcus möter. Ja, och nu är vi väl klara här för idag. Vi har träffat folk som har klätt ut sig till Aladdin och fan de 40 rövarna och hela skiten alltså. Följ vår kanal. Vi kommer lägga in på han Twilight-killen där. Mitt i ansiktet kommer det vara en sån ENT. Så kan man prenumerera på kanalen. Team Jacob.